Jag började fotografera i 12-årsåldern. Just i den åldern när man ofta börjar tänka på döden, oändligheten och sådana saker. Och jag tror att jag var ganska särskilt upptagen av de här tankarna. Och vad jag gjorde, det var att jag dokumenterade livet omkring mig. Jag fotograferade min familj, men också naturen och mina vänner. Och jag hade lite grann en känsla av att när jag tittade på de här fotografierna att jag hade lurat döden en aning. Det är fortfarande så för mig när jag tittar på fotografier, jag kanske tittar på ett fotografi av en människa som är död och ser den så levande på bilden att jag kan gripas av svindel. Jag tycker det är svindlande. Och för mig är fortfarande fotografiet magiskt på det sättet. Alla fotografier av en person är som en slags dödsmask. Och jag tror att om jag skulle sammanfatta varför jag har valt just fotografiet som mitt uttrycksmedel, så är det faktiskt att jag som väldigt ung var väldigt rädd för döden.